sista låt. Tack så mycket. Jag tänkte mig en cirkus, den allra finaste som ges. Röda lampor kring manegen, tre trumpeter, en tapet, akrobater i paljetter, direktörer i kostym, sockervagn, fri biljetter, primadonnorna med plym. Inga tama elefanter, inga clowner, ingen gråt, inga avsågade tanter, ingen ängslan efteråt. Det är grannar och kusiner och en häst du aldrig sett. Trolleri där kaniner gör kaniner rätt och slätt. Inga stora sensationer utom det vi faktiskt ser. Inga brustna illusioner, inga löften om något mer. Där är gott om plats för alla, ingen spelar under hot. Så skulle lindansaren falla, då skulle någon ta emot. Där är Chaplin, Mary Pickford, Buster Keaton, Chuck Tati, Janis Joplin, Otis Redding, Sigmund Freud, Marie Curie, Astrid Lindgren, Mussolini, Sitting Bull, Erik Satie, och en kista från Houdini att ta Mussolini i. Gertrude Stein, Barbro Alvin, de åker rullskridskor i spår. Oscar Wilde och Karin Boye skrattar gott en bit ifrån. Barn och hundar och en särskild hund kändes en förut. I en enda föreställning utan början eller slut. Inga stora sensationer utom det vi faktiskt ser. Inga brustna illusioner, inga löften om något mer. Och du frågar om jag tror på något slags liv efter det här. Jag tänkte mig en cirkus dit vi kommer som vi är. Jag tänkte mig en cirkus, allra finaste som gets. Röda lampor kring manegen, tre trumpeter, en trampett. Puss och kram på er. Hoppas ni får en fortsatt trevlig. Bra där, Murre!